Hej och välkomna alla till ett nytt avsnitt. John Collin heter jag och till att börja med vill jag bara tacka alla, tusen av er. Vi har nämligen uppnått 1000 prenumeranter på kanalen. Jag är jätteglad, tack så jättemycket alla ni som har gillat videorna, ni som har stöttat, ni som har skickat positiva meddelanden på Snapchat och Insta och bara allmänt så här. Det är jättestort tack från mig alltså. Och utan er skulle inte jag kunna fortsätta med det här. Så tack så jättemycket allihopa. Jag vet ännu inte vad jag ska göra för subspecial. Jag får tänka ut lite och klura ut. Så vi får se vad som kommer. Men någonting kommer i alla fall. Men i alla fall idag som ni ser så är det en jämförelse. Och som en liten kanal så är det svårt att få tag i. Jag står liksom på väntelista nu hos Samsung. Och sen står jag på väntelista hos LG också. De har liksom skrivit upp mig. Men jag är lågt nere på priolistan att skicka ut låneprodukter för dem liksom. I och med att jag är så liten. Så tipsa jättegärna om kanalen för andra. Så kanske vi kan komma upp där. Vi får möjlighet att, liksom, att få tag på andra modeller. Men i alla fall. Idag är då en Samsung Galaxy S6 Edge Plus. Som då jämförs med iPhone 10. Så jag tänkte det var lite roligt att jämföra liksom hur långt det har kommit på 2 år. Det är skiljer 2 år mellan de här. Så det är alltid kul liksom att se hur mycket som skiljer och vad som inte skiljer dem åt. Men Samsung då, den kom ut i augusti 2015. Medan iPhone 10 kom ut då november 2017. Så det skiljer ungefär 2 år där iPhone då såklart är den nyaste av dem. Och färskaste på marknaden. Men jag tänkte att vi går igenom lite specs allmänt. Vi går igenom kameran lite vad som skiljer dem åt. Geekbench-test också så vi ser hur pass snabbheten skiljer dem emellan processen och batteri. Så det ska bli intressant att se helt enkelt vad resultatet blir. Men vi kan ju först kolla då på hur utsidan ser ut, eller själva kroppen. Vi ser då att Samsungen, den är då betydligt större då i kroppen än vad iPhonen är. Dock så är den väl snarlika i sin tjocklek. Men om vi kollar på framsidan så ser vi då att det sitter lite sensorer där uppe. Samsungen har ju en liksom tjock ram både ovanför och nedanför. Medan då iPhonen då har den här flärpen där uppe där alla sensorer sitter. Samsungen också har hemknapp, fysisk hemknapp man trycker på. Den har även då sån här multitasking knapp och även tillbaka-knapparna som lyser upp när man trycker på dem. Men det sköter man ju med gester på iPhonen. Man drar uppåt och swipar och så vidare för att utföra de funktionerna. Men om vi kollar på undersidan och kollar lite där så ser vi då att Samsung S6 har kvar hörlursuttaget. Väldigt mycket positivt. Det verkar även S9 få, alltså den nya mobilen från Samsung som kommer år. Så spana jättegärna in i mina videos där jag berättar eller pratar om läckor och rykten som finns. iPhone saknar det överhuvudtaget. Jag tog den bort med iPhone 7. Men vi ser att uttaget då på Samsung är en micro-USB-kontakt. Medan Apple kör med sin egna variant med då en Lightning-kontakt där. Sen har vi en mikrofon. På vänster sidan på iPhone har vi då hål för barometer. Högsladdgrillen till höger, vilket även då på S6an. Sen skiljer de inte så jättemycket mer där. Vi vrider på vänstra sidan. Vi lyckas. Så ser vi att båda har volymknapparna separerade. Och iPhones knappar är lite mer mjuka. Medan då S6an har lite mer vassa knappar. Även en mute-knapp finns på 10an, vilket är en väldigt bra tycker jag. Och det är liksom jättesmidigt att kunna lätt muta eller liksom få sin mobil på ljudlöst bara genom att switcha ner den. Vi kollar på ovansidan. Så ser vi då att iPhone har faktiskt ingenting där uppe. S6an har mikrofon samt då där man stoppar in SIM-kortet. Och till slut den sista sidan att kolla på. Runt ramen då har vi powerknappen på båda. Den är lite mindre på Samsungen där. Lite mer vass också knapp. Liknande volymknapparna. Medan då iPhone har en ganska rund knapp som är väldigt slät. Men något så är det också. Samt även då luckan för SIM-kortet. Vi flippar runt dem och kollar på baksidan. Vi ser att layouten ser lite annorlunda ut. Samsung har sin kamera i mitten. Centrerat med blixten till höger om. Samt även en sensor där man kan mäta puls och syremättnad. Samsung-loggan i mitten. Vi har Apple-äpplet där och iPhone-text. Så det skiljer lite med text rent. Den är väldigt sån här, den här batteritexten eller vad man ska kalla den, syns väldigt lite då på. Den är väldigt blurrad eller om man ska, den smälter in i bakgrunden. Kameran då, den sitter uppe till vänster. Det är en dual camera setup, så en extra kamera får man. Och även då en quad, eller det är blixt. Så vi hoppar väl in och pratar skärm på en gång. Det kan ju vara bra att börja med det. Så även då om S6an, Samsungen är större, så har den faktiskt en mindre skärm. Den ligger på, hamnar på 5,7 tum medan då iPhone 10 har en 5,8 tums skärm. Så även där man ser att den moderna designen vinner där att man får mer skärm. Dock med en mindre liksom, mobil än vad man fick förr. Men vi kan kolla på upplösningen och sånt, hur det ser ut där. Det är mindre skärm på Samsung så
upplösningen på den är 1440x2560. Och då en pixeldensitet på den hamnar på 518 pixels per inch. iPhonen har en 1125x2436. Pixeldensiteten på den hamnar på 459, så alltså mindre. Mindre tät med pixlar än vad Samsungen är. Skärmytan totalt som täcker ytan på framsidan, så för Samsung hamnar den på 76,62%. iPhone hamnar på 82,35%. Så betydligt större del av framsidan täcks av skärmen då på iPhone än vad den gör på Samsungen. iPhone har även en skärm som stöd för HDR-support där. Båda är OLED-skärmar, vilket gör att det svarta då är väldigt svart. Så ja, inte mycket som skiljer dem åt där. Men vi kan hoppa in då i kamerorna på de båda. Så kan vi prata lite om hur de är där. På baksidan då, som vi nämnde tidigare, så har ju iPhone en dual camera setup. Det är i alla fall en 12 megapixel dual camera. Där man då får optisk zoom på den andra. Dock bara i bra ljusmiljöer. Så om det är mörkt så kommer inte den andra kameran användas. Utan det är bara liksom när man har tillräckligt bra ljus. Men då får man optisk zoom, vilket gör att man slipper den digitala zoomen som man får med Samsungen så fort man zoomar. Vilket då försämrar bildkvaliteten. Men om vi kollar då vad de kan ta för att spela in med video, så kan Samsungen som högst spela in i 4K 30fps. iPhone då kan spela in i 4K 60fps. Så bättre videokamera. Om man vill spela in i 60fps får man nöja sig med 1080p på Samsungen. Om vi då kollar på slow motion då, så kan Samsung spela in i 720p i 120fps. Så ganska dåligt. Men liksom för den tiden, när det kom 2015, så fanns inte så jättemånga bra mobilkameror då för slow motion. iPhone däremot då kan spela in slow motion i 1080p 240fps. Vilket är väldigt bra, och jag har en video av det som visar hur det funkar. Så spana jättegärna in den efter denna. Men sen kan vi gå in och kolla på Geekbench också. Så vi ska se om vi hittar dem på mobilerna båda två. Så där då har vi gått in och gjort ett test på båda. Och vi ser då att det skiljer väsentligt. Ju högre siffror desto snabbare processor helt enkelt. Om vi kollar på single core så hamnar Samsungen på 1461. iPhone däremot 4176. Så betydligt högre på iPhone. Än för multicore så är den mer än dubbla på iPhone. Samsungen handlar på 4557. iPhone 10 10352. Så iPhone 10 är betydligt mycket snabbare då än vad Samsungen är. Samsungen S6 har Android 7.0. Så det är inte den senaste Android-versionen. Men eventuellt att den kommer att uppdateras till det. Det var lite snack om att S6 Edge Plus kommer kunna uppdateras till 8.0. Vi får se. Men iPhone 10 då har den senaste uppdateringen av iOS 11.1.1. Sen kommer vi då till CPUn, så kan vi prata snabbt om bara, vi går inte så jättemycket på det utan bara nämner specsen. Samsungen har en Octa-core, Einos 7, alltså Samsung Einos 7. Det är 4 GB RAM och lagringsmöjligheten då är 64 GB. iPhone däremot har en Hexa-core, det är då Apple A11 Bionic Chip, 3 GB RAM och minnesvarianter där man kan välja mellan 64 och 256 GB, dock utan möjlighet att ta en minneskort. Om vi snackar batteri så har Samsungen ett större batteri, det hamnar på 3000 mAh, medan då iPhone hamnar på 2716 mAh. Om vi kollar på skärmstyrka så är faktiskt iPhone betydligt mycket bättre. Även om vi drar upp båda på högsta så ska vi se om ni ser några skillnader och om det går att få upp Samsungen också. Men för mig, jag vet inte om ni ser så mycket, men iPhone har betydligt mycket starkare sken än vad S6an har här. Så om man är i starka ljusmiljöer så kommer det till exempel direkt solljus, så är det lättare då att se skärmen på iPhonen. Också värt att nämna på designen är ju att S6an har en sån här edge-skärm som kurvar sig neråt helt enkelt på sidan. Vilket då inte iPhonen har. Och det finns den här edge-funktionaliteten att man kan dra ut den här flärpen och få utökade grejer, till exempel kontaktinformation, appar man kan komma åt via sina genvägar och kolla vädret och få en linjal dit och så vidare. Säkerhet då. S6 har då en fingeravtrycksläsare och den sitter då på hemknappen. Det har inte iPhonen. Den har då Face ID, alltså man låser upp med sitt ansikte där den då strålar ut eller infrarött ljus mot ansiktet som läser av alla 3D-konturer, och sen om det matchar med ägarens ansikte så låses den upp. Det funkar väldigt bra, och även fingeravtrycksläsaren på Samsungen funkar väldigt bra. Den är ingen sån här dock scanner för ansiktet eller liknande. Men det var väl allt som hade då med den här videon.
Den har blivit lite slö, Samsung är med tiden. Men det blir ju de flesta liksom Android-mobiler, även Apples modeller blir också det. Vilket det kommer fram då när batteriet blir gammalt. Men jag hoppas ni gillar den här videon och om ni vill se fler liknande videos så kommentera jättegärna nedanför så ska jag försöka fixa det. Ha det så bra alla, hejdå!